Ja, då var vi tillbaka och det har blivit dags för panelen här i fredag hela veckan. Vi ska diskutera aktuella ämnen och kvällens panel består av Svennis. Väldigt roligt att få komma. Mona Sahlin. Tjena, säger jag, för jag är en helt vanlig brud från förorten. Och Johannes Brost, välkommen. Alltså, vänta lite nu, va? Vi kom överens om att du skulle nämna att jag känner Rolling Stones. Just det. Jag förlåt, Johannes Brost som känner Rolling Stones. Alltså, det är roligt att du tar upp den grejen, va? För jag och Mick Jagger, vi är så här tajta, va? Alltså, han har ingen aning om hur bra vänner vi är. Kvällens första ämne, Socialdemokraterna ska byta slogan enligt tidningen Resumé. Och då undrar man, vad tycker panelen? Vad ska de ha för slogan då? Alltså, Rolling Stones, va, de har funnits i 45 år. Och de har aldrig behövt en slogan. Sossarna har funnits i 120 år. Ja, men hur många originalmedlemmar har ni kvar? Alltså, alla har ju dött av hög ålder, va? Det är hur mycket rock'n'roll en sån grej. Ja, jag vet inte, Johannes, om det hade varit roligare om Tage Erlander hade kvävt sina egna spior i någon bubbelpool på någon knarkfest hemma hos Gunnar Sträng. Nästa ämne. Facebook-feben går som en löpeld över hela Sverige. Vad tycker panelen om den här trenden? Facebook. Som tränare har man ju inga vänner. Så när man sitter framför datorn, jag tittar ju på mina konton. Det är ju roligt att få följa pengarna från det att de är små och blir större och flytta hemifrån. Alltså, jag har inte mycket vänner, va? Men jag har publik. Alltså, nu var det länge sedan jag träffade dem, va? Men Mick Jagger, han har ju en jävla massa publik, va? Och när han spelar där och tittar ut och vinkar till publiken, då känner jag lite att det är till mig som han vinkar, va? Jag tycker jag har hört talas om att det finns en falsk Mona Sahlin på det här Facebook. Och det gör mig otroligt irriterad, alltså. Jag ska säga en sak. Det finns bara en falsk Mona Sahlin och hon sitter här. Vi ska prata tv i panelen. Sveriges Television hårdsatsar på sin såpa Andra Avenyn. Den har fått hård kritik. Många tycker att den är mossig och den känns lite 90-tal. Vad tycker panelen? Alltså, det finns bara en såpa, va? Och det är Rederiet. Ja. Alltså, så länge folk minns Rederiet, va, så minns de mig. Alltså, minns ni Rederiet? Nej. Minns ni Rolling Stones då? Ja. Avslutningsvis, panelen, vad ska ni göra i helgen, Svennis? Nej, det är ju match med City och så. Så att jag ska väl tänka på att ta betalt. Och så är det en liten affär jag ska försöka hinna in i. Med Victoria Beckham. Jaha. Ja. Mona? Ja, men jag ska bara vara en helt vanlig förortsmorsa. Jag älskar att steka varmkorv till grabbarna. Bråka lite med gubben, hämta in soporna. Ja. Sen på måndag så är man ju en maktgalen pamp igen. Just det. Johannes? Alltså, jag ska ringa Mick Jagger, va? Okay. Alltså, jag fick hans nummer 62. Och någon gång måste han ju svara. Ja, just det. Tack så mycket, panelen, för att du kom hit. Ja. Alltså, du tror inte att han har bytt nummer? Det är möjligt. Kan ha gjort. Kan jag ha bytt nummer?